Den här övningen har jag lite hatkärlek till. Kärlek därför att den tar otroligt mycket och man riktigt känner hur de rätta musklerna får jobba. Men hat därför att den är också väldigt dryg. Om man gör det på det här sättet som jag gör här. Du ser, som jag alltid pratar om, jag har en ganska snabb fas upp. Men dels väntar jag lite i toppenläget och sen försöker jag gå ner lite långsamt. Och det här tar, ska jag lova dig, och på slutet så blir man maffigt trött, kan jag lova. Och du behöver inte ha så tungt för att du ska bli trött om du gör det på det här tempot som jag gör här. Så att pröva får du se, utvärdera, du får gärna återkoppla. Ha det gott, hej då! Restart, reset, and refocus as many times as you need. You are your own greatest project.